I den lilla platsen Österbymo och hos smeden Elis Karlsson som har en smedja här vid Bulsjöån. Just en ström som kommer upp ifrån Lägensjöarna och går ner emot Östersjön. Och du har varit här, nämnde du tidigare, var det från 1870 du sa? Ja, alltså den här byggdes 1876. 1876, ja förlåt, jag sa förhållande. Det var en smed som hette Anders Johan Jonsson. Ja. Han byggde det här just därför att i Bulsjön här hade han forsen. Och därifrån, där satte han i ett underfallshjul, så kallat vattenhjul. Och det har alla år skött kraftförsörjningen här i smedjan. Så gott som alla maskiner drevs med vattenkraft. Med transmissioner då ifrån axel? Eller? Just precis. Jaha. Det var kugghjul ifrån vattenhjulet och till axeln som drev remskivor och som sin tur drev hela. Till smedjan då? Till smedjan, ja. Hur många hammare var det där? Det var väl bara en? Det fanns en hammare, den finns tyvärr inte nu. Men sen fanns det ju borrmaskinen, gängmaskinen, en chiphyvel och slipestenen. Ja, det var en hel verkstad. Jajamän, och så framförallt fläkten. Den var kopplad så att så fort vattenhjulet var igång så gick fläkten. Till en äscha då? Till äschan, ja. Och i äschan var ju oftast två smeder eller två fyrar så att säga. Jaha. Och här har ju varit flera smeder och drängar under alla åren. Det har gått i ett. Jajamän. Oavbrutet då. Och alltid var det någon vid fyren, det är jag ju övertygad om. Det har varit hela tiden. Så den här smedjan har sörjt för verktyg kan man säga åt hela bygden här och kanske långt bort i grejen. Jajamän. Hade det gott namn om att det var bra grej? Ja, alltså idag så kommer det ju många hit som är 70, 80, 90 år. Och de berättar ju då i sin tur att när jag var dräng där och där, ja. Då var jag här och skodde hästar och jag var och skodde oxa och jag var här och reparerade det. Ja, så de gjorde hästskor också då? Ja, de gjorde ju inte, ja de gjorde nog skorna i, om vi säger vid sekelskiftet och tidigare. Ja. Men på senare år, om vi säger efter 20-30-talet, så fanns det ju skor att köpa. Ja, men det var fanns andra ställen i Sverige som var kända för sina hovar. När det var som mest var det ju fem olika skofabriker i Sverige igång. Jaså, ja. Nu är det ju bara en kvar. Finns det verkligen en kvar? Ja det är för alla ridhästar förstås. Jajamän, och sånt som har kommit till. Och nu har ju skotillverkningen ökat lite de sista åren. Jag ser det ligger en kvarnsten här, men det har, någon kvarn har det inte varit här. Utan nej, den hade en annan uppgift att fylla. Den här, när man la på vagnsringen på vagnshjulet. Jaha, då skulle den vara värmd. Man värmde ringen, ja. Ja, just det. Och la på den inne på golvet i smedjan. Vid stäkubben fanns en krok som man la. Så la man på ringen lite grann bara, så att den bara hängde med. Sen tog smedrängen hjulet och gick ut här och la det upp och ner på och så slog de till rätta ringen där han skulle ligga. Men det där måste gå snabbt för att sen skulle ju ringen och hjulet in och kylas med sånt. Men det här var väldigt bra, stadigt och fint och slå på. Det var en sån där klurig hjärna som jag funderade ut i det. Att det var, skulle vara någonting stabilt. Jajamensan, det är helt riktigt. Så du har armar för som en smedhand, leder du armar va? Det blir väl så? Ja det vet jag inte, men det är klart det blir ju en viss träning med åren. Jag menar det. Jag började före kriget då på 30-talet som smedräng i Bodafors. Jaså, nere i Bodafors? Ja men, jag är född smålänning. Oh, ja. Jag har ingen anknytning till smedjan här. Nej. Jag kom hit till Asby för en 12-13 år sedan. Och 1983 så fick jag erbjudandet här ute i kulturnämnden att jag skulle visa det här på sånt. Ja, på så vis. Och jag tog det där jobbet för det att
I stort sett är det samma miljö här som det var när jag började i Bodafors på 30-talet. Ja, det känns det gamla verktygen finns kvar. Det känns lite hemkänsla. Ja, just det. Sen är det ju så att ju äldre man blir, ju mer minns man det som hände när man var ung. Ja, det stämmer. Det kan jag intyga. Och sen är det att man träffar ju mycket fina människor. Ja. Och sådana som jag förstår och uppskattar det där. Det gamla, ja. Hantverkskonsten, ja, kan vi säga, för det är ju en konst, det är ju ingen tvekan. Och sen den generationen som nu slutar skolan och även yngre ungdomar, de har aldrig sett någonting sånt här. Nej, det tror jag. Det är en upplevelse. Verkligen. Och just det att se och forma en järnbit, det är de fascinerade av. Ja, ja. Var du så där så du såg på lågan eller järnet när det hade, ja, det, färgen till att gå på? Det är ju färgen, det enda man har att, ja, gå efter. Vi hade ju en kunnig man i Trano som heter Händel som hjälpte oss på Gullisfabriken ibland, ja, med, ja, att göra vissa stål och sånt där. Ja, ja. Och han, jag vet, han såg då när det var lagom att, ja, börja få jobba med det. Och det är därför som de brukar säga när vi kommer hit att det är ju så mörkt här. Har inte bättre lys. Och jag säger det ska inte vara så mörkt. Nej, det förstår jag. Och ska man då härda till exempel en kort eller ett järnspett eller ett borr. Då fick det ju inte alls vara, det går inte att stå i solskina. Nej, det förstår jag. Det går inte. Det måste bli färgen just direkt. Ja, just det. Det är det som är det avgörande. Ja. Man är intresserad för just det här. Ja. Jag sitter och tittar på det, den där ringen när de har lagt på den. Då måste den också ha varit varm. Det är inget tvekan om utan den har varit. Ja. Det är ingenting som man mäter då först hjulet, eller i detta fallet ringen, med en trilla. Ja. Så man har en fixpunkt och börjar och så märker man. Och sen rullar man ringen så den blir lagom. Den ska då vara några millimeter kortare än vankretsen är på, ja, hjulet, eller i detta fallet kvarnstenen. Och sen värmer man och släpper på och så låter det kallna. Och det händer inte att det som brister, det får det inte göra. Nej, det får det ju inte göra. Det får det inte göra. Tänk sig, det räcker på sten. Nej, det är ju inget som ger med sig. Nej. Ja, det är ett intressant yrke som... Ja, visst är det det. Jag förstår det. Visst är det det. Var det hård konkurrens på den tiden? Nej, det var det. Ja, ni fick ta vad ni behövde. Ja, det kan man nog säga på, om vi säger på... Jag började som egen smed 1943. Och då fanns det ju rätt så många smeder, kan man säga. Men å andra sidan så fanns det ju hemskt mycket jobb då, i och med det att under krigszonen fanns det ju hästar. Ja, ja, just det. Sen kom det ju en svår tid för många, många smeder. De som hade ägnat sig åt hovslageri. För när hästen försvann, då försvann ju den bästa inkomsten. Eller har du haft sysselsättning åt industrierna här någonting? Ja, alltså sen jag kom hit till Österbymo, ja. Då har jag ju inte haft det, för det är ju... Det är inte den typen. Nej, det här är ju bara för att visa turister. Ja, just det. Men för att visa turisten hur det går till att värma en järnbit alltså. Och hur den låter sig formas. Ja, ja, så var det, tyckte jag, nödvändigt att få eld i fyren. Ja, det tror jag det. Det fanns inga möjligheter till det när jag kom hit, för det fanns inte elström då. Nej. Och inte gick ju vattenhjulet, och då försökte vi att sätta in en bälg här. Men ja, även det ville inte ha sig riktigt, utan vi hade inget annat att göra utan sätta in en elektrisk fläkt här. Nej, just det där med fläktens betydelse av fläkt, alltså det kände jag ju till ifrån min hembygd. Jag är ju född 400 meter är det ungefär från en gammal hytta från 1600-talet. Jaha, jaha. Och det var ju viktigt att få luft, som de sa. Ja, just det, blästerluft. Blästerluften in, ja, i piporna där. Så det skulle... Det stämmer nog det. Ugnarna heter det. Ja. Så det skulle smälta. Ja, just precis. Ja, det blir ju samma förhållande här i vissa. Det är samma sak. Man kan ju inte få en järnbit varm utan luft till kolen. Nej. Man ser ibland på gamla bilderna, alltså liksom smeddrängar, vad heter det? De drar, men det vart väl inte så mycket, va? Jo då, det är alldeles riktigt. Och när vi skulle försöka få igång fyren här,
så fick vi ett par stycken bälgar här. Jaha. Men det visade sig det att i röret som gick ifrån fläkten här, den som det tidigare hade haft, och så till fyren, var dels för grovt och sen var det otät och det gick ut för mycket luft på vägen. Det går inte. Det går inte an. Nej, vi fick inte tillräckligt med luft i fyren så att järnbiten blev varm. Det är då som det ligger i, är det träkol? Det är stenkol, ja. Är det stenkol? Ja. Träkol användes förr. Ja, jag vet det. Hade... Ja, och det kommer ju an på det vi tar. Träkol var lättare att få tag i. Det här fanns ju på mil runt om i skogen. Just precis. En skogsbygd här i stor del är det. Ja, visst det. Ja, man tål ju värmen bättre. Jag menar det. Ja. Det blir tjockt skinn. Ja, det blir det. Det är fint. Det här var en stor artikel förr i tiden. Ja, det förstår man ju. För alla kättingar gjorde du då för handen. Vi hade ju kätting på varje åkdom då när det drog fast lasset. Jajamensan. Var det flera kättingar. Man har ju hört tal som Ljusne kätting som gjorde sig där ankarspel och grejer. Ja. Men det gick var ju grova grejer. Ja, det var grova. Det är en förening där uppe med metallen så det går i varandra. Ja, alltså. Det här är ju ett gammalt system. Det smälter ihop dem sedan. Ja. Det kallas ju för att välla eller hetta. Ja, just det. Eller hetta. Det går ju ut på bara att man lägger bitarna ihop så här. Det värmer man så mycket så att järnet är på smältpunkten. Då är det 1400 grader då smäller man till så vem man. Det är för att tala om svetsning till exempel nu. Det är ju också ett sätt att förena det. Ja, just det. Men, här har aldrig den här verkstaden funnits. Svets utan ett slag. De har hetsat i fyren. Jag har sett många arbeten som är gjorda här. Och det är fantastiskt bra gjort. Jajamän. Har det varit många sysselsatta på en gång så här? Det kan inte vara mer. Ja, det kan jag inte säga, men jag vet att det fanns en fyr till här. När, som de säger, gamle farfar levde. Det är ju tre generationer som är här. Du reglerar lufttillförseln där också, ja. Ja visst, det måste man göra. Ja, det är där du får den rätta temperaturen. Nu. Kan ingen upptäcka var skarven är? Ja, det syns väl lite var skarven är. Alltså, kan det gjort så att det går att lägga en rund bit i det och ändå få ett väldigt bra grepp. Sen kan den i sin tur vara formad åt olika håll.
Vi hade när de spände över timmerlasset. Över timmerlasset, ja. Så kom kättingen här nerifrån och så tog man om den här ena ändan så. Ja. Och sen hade man då andra änden på kättingen här och så spände man upp. Ja, just det. Och det blir en väldig kraft i det här. Ja, visst. Hävarmen. Och just detta kättingtillverkningen, det var ju en stor artikel. Ja. För att innan de hade den för fabriksgjorde, då gjordes ju de här utav smeden. På smeden, ja. Till exempel på 1800-talet, i början på seklet. Ja. Och de första åren när den maskin gjorde kätting kom ut, så var inte den så 100% bra, för att den var då stundsvetsad. Ja, och det var ju för dålig erfarenhet, ja, så att i början så när det var kallt på vintern, då vet jag de drog av mycket kätting. Ja, ja. Och då kunde de ju komma till exempel till smen med en hel massa stumpa i en säck och tömde ut vid stät, och så skulle man börja plocka ihop så där långa stumpa så det blev en kedja. Ja. Men sen när man gör en kätting, då gör den först en länk. Och sen gör man en till. Och sen den tredje, då sätter man ihop de två. Ja, jag funderar just på när du la den, gjorde den där, hur, om det hängde på ett och ett. Nej, då gör man tre, tre först. Ja. Och sen tre till. Ja. Och så sätter man ihop dem, så får man en bit på sju. Då blir det en sån här bit. Men du, hur får du exaktheten så där i storlek? Ja, du kniper av dem i samma längd. Man klipper dem i samma längd. Ja, då får man dem en sån här. Men du la lite grann om lott i alla fall sådär. Det måste det bli till hets. Det blir lika mycket på alla då. Ja, just det. Ja. Och det var ju inte bara kättinglänkar, för det är ju nog så när man hetsar en hjulring till exempel. Jaha. Man, det är precis samma sak. Och här kan man ju se då hur det har lagts in på. Ja, just det. Det är det. Ja, det är roligt att vi ska ha någonting att sköta in med. Ja, sen är det ju mest i det här gamla järnspisar, vet du? Ja, just det. Det kanske kommer till heders igen. Ja, det verkar ju så, tycker jag. Ja. Vi återgår till det gamla. Men att det var, att det råkade bli en spiskrok, det var mer en händelse. Men jag hade fått eld i fyren här. Då skulle jag ju ha någonting att visa hur man gör en sak. Ja. Och jag funderade på vad jag skulle börja med, men så blev det en spiskrok. Ja. Och första spiskroken jag gjorde här, så var det en i sällskapet som frågade om inte hon kunde få köpa den här. Precis, det är jag. Och sen var cirkusen igång. Ja, det var ju en spik. Jag är ju så begivna att jag köpa gammalt nu på auktioner, så jag har inte en spiskrok. Han ska ha den rätta svängen på nacken där. Ja, det ska han ha. Det är nog de här rätta. Ja, jag förstår det. Thank you.
ändamålet med så där spiskrok, det var väl att kunna lyfta ringarna och så. Ja, precis så. Men jag tror vi hade dem till mycket annat också. Ja, det stämmer nog det. Se hur ett sånt där föremål kommer till. Men ändå är det så att vi ska ha en... Jaha, ja just det. Och förr gjorde man så att man la på en skyffel färska kol. Ja, just det. Kan man göra så här, och det här är vanligt sån här asfalt. Och i detta finns ju då stenkolkära som gör att det bränns fast på. Det är en viss mjukhet i godset där, alltså det går att kröka. Det är inte svårt att böja, va? Nej, det är inte. Tack vare värmen. Ja. Jag vet, även i kall tillstånd så är den väl lite böjlig. Ja, så här klent material. Ja, just det. Ja, visst. Det är riktigt som man går lackera. Bara så där. Borde vara lite så starka stora karar, va? Det behövde ju vara. Ja, det var ju träning. Det var träning också, ja. Men... Särskilt då hon slagade in det. Ja, så. Ja, det var rätt jobbigt kan man säga för kroppens alla delar, både ryggen och benen. Den här, den kan man ju bättra på nu, bara putt. Det är samma antal. Jag räknade på flera. 12, ja. Kan också hända, ja. Och så lötet. Och skriva i boken, gästboken, så du kan räkna dem. Ja, ungefär. Det brukar vara för att alla som är i gästboken. Det är det som är klippet, det är väldigt kraftigt. Och ner till det blir 4 och 1 på trädet, så var det 5.